till en ny video och idag ska vi köra crossbar challenge. Och men jag kan inte göra det ensam, så jag har min kompis Emil bakom kameran, så nu kör vi. Kom igen nu Emil! Oh. Kom igen Elias! Oh. Kom igen Emil! Yes! Fan vad nice! Woo! Fan vilka muskler du har. Ja, det står 1-0. Grattis till dig Emil. Men då är det min tur, så vi kör. Yes. Och han kör. Det där alltså. Jag fick en sån där jävla bredsida. Ja, ja, nu är det Emils tur. Kan du sätta Emil tror du? Nej, men det är ändå nära. Hihi. Åh, det är nära. Fuck off. Emil sur. Så klart att du ska sätta mig, vad fan är detta? Alltså, vad fan? Snyggt det med. Ja, 2-1. Eller 2-0 menar jag. Jag kommer vinna det. Ja. 2-0. Syns snart. Han kör. Oh! Run! Han kommer med bollen. Han dribblar förbi alla. Eller han går förbi alla. Du ska skjuta nu. Ja men, jag skjuter då. 1! Nej, jag tar självmord. Hej då! Hej då. Vi syns i nästa video. Ja, nu som ni ser så står det 3-0 och jag kommer fan vinna det. Vi kör först inte 5 så. Not. Run. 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 Som ni ser så står det 3-1. Men jag kommer kapta Emil. Nej. Emil sur. Ska vi se här. Nu jävlar det med. Hur känns det Emil? Alltså jag vill dö. Ja, det förstår jag. Okej. Okay. Yes! Emils tur. Fan vilken lång sats du tog. Bara springa! Nej fan, det är jag som ska springa. Ja, ni ser det jävla suddigt i här. Vi kommer tillbaka snart. Jag är hemskt ledsen, det är så jävla suddigt nu, men antingen så får ni nöja er med det, eller så avslutar vi videon här. Vi kanske avslutar videon, men vi ska försöka fixa kameran. Ja, så vi syns snart. Ja, vi syns kanske snart. Ni får beskedet om en liten stund, för det tar det typ en sekund, men ja. Ja, hej då, det är, kameran blir lite väl suddig, så vi kan inte fortsätta. Alltså man ser knappt bollen, det är typ en grön plupp. Ja, men jag vann i alla fall. Nu ser jag mig för nära. Ja. Men jag vann och Elias förlorade så. Ja. Kan du bli stolt i alla fall? Ja. Ha det bra allihopa, så ses vi i nästa video. Ha det gött sen dess. Ja, hej då.